Jag hänger här och vi ska göra någonting riktigt kul som jag vill att göra ett bra, bra tag nu. För ett tag sedan när spelet släpptes så började vi lira Need for Speed. Vi började spela typ såhär dagen släpptes och det var så kul sedan dag ett liksom. Vi har haft sjukt kul med det här spelet. Sen så kraschade Xboxen jag lirade på, Xboxen slutade funka. Spelet dog i och med det liksom, så vi kunde inte spela vidare. Sen släpptes spelet på PC, grymt nog. Så att då började vi lira på PC. Och sen nu efter ett liten paus så är det dags nu igen. Och vi ska köra igenom hela spelet nu, vi ska klara det. Klappat och klart ska vi göra. Så det ska vi göra ett tag framöver. Det är lite, alltså det är dags för mina bilspel, jag älskar bilspel så himla mycket. Så att när ni ser det här så kommer jag ska börja spela lite Need for Speed nu. Sen ska jag köra lite Forza Horizon. Och ja, jag är taggad alltså. Forza Horizon och Need for Speed, så grymma spel. Väldigt olika spel. Forza Horizon är mycket så här open world, pang pang soligt, lite segare körning. Need for Speed, mörker, natt, konstant regn. As snabbt spel, alltså titta bort en sekund om man är körd. Och jag gillar båda spel så mycket. Det är så grymma spel båda två. Har inget negativt att säga om dem liksom. Men det som är så extra kul också nu med Need for Speed, att sen vi senare körde, så jag har raceat upp lite pengar. Jag har inte kört det på ett tag, men innan jag tog en liten paus så raceade upp jättemycket pengar. Så att vi har så mycket som 700, nej ni kan inte säga, vänta. Ni, facecamen täcker. Kan man få fram så att ni kan se på något sätt? Ni får lita på mig på den här, okej. Vi har 790 690 kronor. Så vi har 800 000 stort sett. Alltså det kanske inte låter så mycket, men Need for Speed är det. Det är nästan 1 miljon i Need for Speed 2015. Alltså, och det är mycket pengar. Det är riktigt mycket pengar. Vi sitter här, det har ju avslutat senast, i vår KSI Lamborghini. Den är cool, alltså det är cool. Och det vi ska göra är att vi ska dra till garaget. Ska vi hoppa till. Men vi kan köra till garaget i 3 sekunder. Och så ska vi köpa någon ny bil. Vi behöver en ny lite så här bil för att starta upp och återuppståndelsen liksom. Och för att köra nu. Så att jag är jättetaggad, jag har så mycket pengar. Så vi ska köpa en ny bil och racea med den. Alltså jag är så grymt. Jag kommer vara lite dålig på körning dock, för jag har bara kört ungefär 10 sekunder nu. Så att ifall jag är sämst i världen, förlåt mig. Men det jag känner dock, jag tror typ det är, alltså jag tror det sitter i blodet liksom. Det är så här. Även fast man inte spelar typ så här Sonic 2 på så här 7 år, så jag menar, skulle man börja lida igen, man skulle ju sänka Robotnik på 2 sekunder utan problem liksom. Så att, nej, men jag är taggad, det skulle skicka upp. Ni får också tagga det, ni får jättegärna lämna like, det betyder allt verkligen. Här inne ser ni vårt garage, mina vänner. Vi har vår Lamborghini, vår KSI Lamborghini. Vi har vår Morohushi Lamborghini, den är galen. Vi har en öppen garageplats här. Vi har vår GTR och så har vi vår Lotus. Den är dags för den att dra, va? Känner jag. Vi gör så här, vi select car och sen så vi säljer Lotus. Okej, vi säljer, vi bara puff bort. Ja, nej, jag tror på fel. Nej, jag tror på fel. Alltså jag lovar, garagesystemet där, jag gillar det, men när man är ovan vid det, då går det snabbt utför alltså. Okej, tryck på den. Här, sell car, vad får vi för 45 000, det är bra liksom. Vi behöver alla pengar vi kan få nu. Eller vänta lite, hur var det? Nej, jag skojar bara med. Okej. Volvo, bästa bilen någonsin har GTA, vad man får säga, i Need for Speed. Varför finns det inte en Volvo GTA? Det är min fråga. Fatta upp med så här Hydra Volvo-gäng liksom. Det vore coolt. Jag känner för en cool bil alltså. Det öppnar upp rätt många. Jag tror att det är varenda bil som är typ rätt cool. Honda NSX. Det är ingen dum bil att köra på. Vi skulle kunna köra... Åh, en Porsche! Finns en nice Porsche? Det ska inte börja på. En schysst Porsche kanske. Eller en Mustang. BMW Ford Focus inte så tokigt heller. Men Porsche eller Mustang? Åh, den här tror jag. Mustang GT från 2015, 65 000 kostar den. Kommer med 435 hästkraft. Åh, ja, Porsche 911 K 2014, vi behöver inte bläddra vidare, men vi kör. Klapp. Ni hörde vad jag sa, jag sa ju att jag vill ha en Porsche. Och sen så ser vi den, perfekt. Vi ser en skitsnygg 911. Det är bara att hoppa in i den som börjar pimpa, okej. Vi har hittat vår Porsche vi ska ha, så det här är perfekta drömporschen för oss i Need for Speed. Okej, vi börjar, finns det någon bodykit? Oh my god, det gör det. Shit, vad biffig den blev. Vill vi ha bodykit eller vill vi... Det finns inga front bumpers och sånt, så att... Man kan ha canards på, men vi kör bodykit då. Okej. Okay. Kan man... Vi satsar på bodykit. Blev jag snyggare? Det vet jag inte. Kan vi kolla in den? Hur gör jag för att säga här? View. Ja, den blev ju cool. Alltså, den blev ju biffig. Jag gillar ju inte spoilern jättemycket från den bilden, för att vara ärlig. Alltså, jag tycker 911 utan spoiler är snyggare. Det är inte fel med spoilern på, men jag tycker den är snyggare utan alltså. Vi kollar vad vi kan göra, för vi kan få bort vår lilla spoiler, vore inte helt tokigt. Det känns...
Nej, ifall vi ska göra så måste vi ta bort vår customization alltså. Kan vi ändra avlösören då? Avlösören är inte perfekta dock. Jäklar vilka... Jag tycker, även fast jag tyckte de här avlösörerna nu är perfekta. Vi sätter på de här skitbiffiga. För att det passar mer för vi ska stå och spoila, oh my god de sticker ut. Vi ska spoiler på oss, nej det var biffiga avgasrör. Fälgarna, däcken, ska vi sätta på ett par Toyo tires, de såg bra ut. Och sen så rims, jag gillar fälgarna alltså. Vi kanske skulle kunna färga om dem dock. Och de här kan vi låta stoppa snick med Porsche. Brake disc, vi sätter på någon rackabajs sådär. Rims, ska vi färga om dem här. Edit primary paint. Nice, vi kör alla fälgar för den där då. Nu ska vi bara ändra om, ja det här är skitkul, vi ska sätta på däcken där framme. Vi ska sätta på de här, Toyo tires. Det ser bara bra ut. Och sen rims, calipers, bra annars, brake disc sätter på den här. Det här känns nice, okej okay, det ser inte tokigt ut. Den var ju typ rätt cool i röd också den här, jag ska vara ärlig. Den var inte jättedum i röd, jag tycker det typ såg fett cool ut. Ride height, vill vi, ja vi måste ut med däcken va? Vart är det man gör det? Track with... Ja, här får vi ut dem. Ploppa ut dem med däcken hörni. Det kommer jag ihåg vad jag skulle göra, annars så ser det lite muppigt ut. Okej. Då är det typ klart, då ska vi kolla in lite färger. Vad ska vi painta en rap library, kolla in trending. Vad har folk på såna här Porsche? Den här så är cool. Åh, det är en sån här rackabajsa Porsche. De är coola. Okej, nu laddas den. Här, de här är så nya. Annars så kan vi ha något guldigt. Vad är det här för guldigt? Vänta tills den laddar färdigt. Det är såhär gulligt med flammor. Man bara Hot Wheels, nu kör vi. Det är helt galet det här då. Och jäklar, det här var coolt. Det här var ju typ skitsnitt, det gillar jag. Jag tror inte jag kommer köra på det, men det var fett snitt. Vad mer för coolt? Åh, den här, svart och guldig. Åh, den var snygg. Den var snygg, men hade den varit annat tvärtom. Hade det varit guldigt och sen svarta detaljer hade jag kört på den, tror jag så. Jag gillar den, men åh, vad är det här för jäklar, såhär Asimov-liknande. Det var konstigt, det var inte jättefint alltså. Inte jättefint. Alltså det här dock var coolt. Men vad är grejen med så här zombiesarna där bak? Nej, vad tråkigt. Alltså skippa zombiesarna. Och den här är sjukt snygg, jag tyckte den var ascool faktiskt. Men zombiesarna, lite tråkigt. Men jag tror ändå vi typ kommer. Åh, kolla här, är sån här som jag tänkte på innan. En omvänt. Kommer den laddas? Nej, det var ormar och grejer på här. Alltså rapsen är bra, men det är alltid någonting som så här ska förstöra dem. Det är någonting som inte ser bra ut, annars är det bra ut. Så det är bara något så här litet som förstör. Den här var dock fett cool. Den här var cool, orange, svart. Vi körde, det här var ju legend. Successfully downloaded and applied to car, vad nice. Då har vi den hörni. Okej, då har vi en rap fixad och klar. Hand in tuning, vi vill fixa. Vi drar den lite såhär mot drift, jag hoppas det blir bra. Och sen så ska vi uppgradera bilen också. Såklart, det måste bli snabb som tusan. Vi maxar allt känner jag alltså. Det känns som det bästa. Bara köra fullt all in. Just det, vilka ska man inte ta all in? Jag har inte moddat bilar på länge nu i Need for Speed. Vilka man inte ska köra all in på, för de gör ju olika saker. Turbocharger. Okej, okay, vi köper turbocharger. Eller vi köper supercharger kör vi på. Vart tar vi här då? Elite Tune. Vi kör på Supercharger. Jag har för mig att det är Supercharger som är bättre för acceleration och turbo för toppfart. Den här bilen vi vill ha ax alltså, för ärligt talat. Jag menar, jag har inte kört ett tag i en R22. Så att jag kommer ju slå in i varenda vägg vi ser alltså. Och vad är nice är när man slår in i varenda vägg, kunna komma upp i fart igen snabbt. Jag hoppas vi tar bra grejer och att vi inte tar det sämsta som man kan ta liksom. Jag är lite orolig för att vara ärlig. Vi får se avgasrörssystem, full race, det behövs. Clutch, nitro. Clutchen uppgraderar vi en gång till. Okej, nitro, vill vi ha action eller time? Vi tar sån som fylls över tid då, det blir bra. Och sen suspension. Det är däcken man ska, det är däcken man ska vara försiktig på. För det här man väljer typ såhär drift eller greppdäck. Så att vi kör balanced. Vi kör balanced grip då, för vi har driftat den bilen så att det blir lite så här balans i allt. Ja, det blir bra, det blir bra. Kolla. Och så hamnar de på det och sen så är vi klara va? Nästan, sista. Sway bars, man behöver ha dem. Nu är vi klara. Alltså kolla den här bilen. Den blev cool ju. Det är värsta superporschen. Nice sätt att starta på liksom. Den var skitcool ju. Kolla så lite stjärnan där bak. Så får det sett bra ut. Okej. Det vi ska göra, vi ska ändra om. Vi måste fixa en sista grej. Vi måste få bort plåten. Det ska stå... R22. Okej, ändra frame. Sätter på den här. Jag vet inte ens varför jag gjorde det.
Change background. Vi sätter på den där för den passar, faktiskt väldigt bra, vilket lyckas alltså. Okej, okay. Skriv in här. Nej, vänta, stort. Sjukt coolt, ja. Bästa, nu är redo att köra. Vi drar ut härifrån och så kör lite race och så kollar vi nästa grej. Equip top and performance each category of a car. Vi fick ett achievement. Nice. Men nej, alltså jag är taggad. Vi har en helt ny Porsche. Jag hoppas den här är bra på att köra. Det finns en risk att den här är jättesämt, för jag kommer inte ihåg om jag ska pimpa bilar i spelet, alltså. Jag har ingen aning, det är mycket som faktorerar in när man pimpar en bil, alltså. Okej, okay. Okej, okay, vi testar, det är en first impression här, hörni. Det är first impression. Vad känns? Än så länge bra, åh jäklar, det var lite spännande. Där hände någonting konstigt, bilen tappade konsolen där. Men alltså, framförallt är den skitsnygg, kolla på det här. Det här är en cool Porsche. Det passar definitivt med designen vi kör. Ah, den är... Okej, okay, vi behöver drifta till den lite mer, alltså. Vi behöver få in mer drift på den, annars är det bra. Men den greppar för mycket. Så antingen får vi ändra om typ däcken. Där håller den sig bra. Men annars så vi behöver få bättre... Åh, jäklar, vi behöver få in mer drift på den. Den funkar. Men lite mer drift skulle vara nice. Oh my god, snubben försvann. Nej, stackarna coolade. Jäklar vad sad alltså. Jag bara jäklar sad, så jag skrattar. Jag är en hemskt människa. Nej, men på riktigt, han bara datastryker mig så drott. Okej, okay. Den här bilen är nice. Det vi ska göra dock, snabbt hoppar vi till garaget. Jag drar den lite mer till drift och sen så kör vi iväg till nästa uppdrag. Okej, okay, nu testar vi. Har det blivit bättre? Jag drog den lite mer till drift. Ja, kolla, såg ni skillnaden på när vi tog den här kurvan nu och förra gången liksom. Den är alltså 1000 gånger bättre. Den här, åh jäklar. Ja, den känns bättre, Det är fortfarande för tidigt för att säga liksom, men. Och här är väl en annan spelare, ja, det var en annan spelare som stod där. Jag hoppade iväg till garaget och verkar så. Kolla, vi gör meet spike at the long hard, beat the target with risky devil, eller beat the time trial with Amy and Magnus. Så vi kör spike at the long hard. Det är där alltså. Vi kan teleporta, nice. Men mycket kostade bilen? Vi hade 600 000 kvar, så vi har spenderat mycket på den bilen. Det kostar mycket att pimpa bilar i Need for Speed, så att det är bra att vi i alla fall pimpar så mycket som vi gör. Liksom. Måste inte pimpa så mycket, men vi satsar ju rätt hårt. Men då är det bra att vi har nog med pengar verkligen. Alltså jag typ på riktigt sitter här och bara känner att jag kommer rysa. Alltså det känns så hemskt, jag bara känner nysen komma, men jag kan inte göra något åt den. Den har legat här 5 minuter och bara, snart kommer jag nysa, Boris. Jag kan inte stoppa den nu, det är hemskt, alltså, det är så jobbigt. Okej, okay, vi kollar. Jag kommer inte ihåg vad senaste vi gjorde med Spike var, men vi får se nu. Vi får se. Jag är taggad. Vi måste fixa en bra driftbil sen också. Stort, det står på agendan här. Vi behöver en nice driftbil. Yo. Where's Travis at? I don't know. Look, Magnus posted a new challenge. I must have been tripping thinking I could take on that guy. Relax, man. You did good out there. Both of you. Good isn't good enough. You don't make history by being good. This guy was great, man. I wanted to be great. You think Magnus isn't rattled? He sees two young guns chasing him down in his own backyard. Not one. Huh? This guy, man. Do I have to spell it out for you? You're on his radar, Spikey. Jag var glad han blev. Han bara, okej. Next time. Get you, man. Fighting time. Snacka om att han blev glad att lilla Spike alltså. Okej. Alltså den här Porsche på riktigt typ älskar. Kolla hur snygg den är. Alltså grafik i det här spelet, man kan glömma bort hur bra den är. Den har ju sån galen grafik verkligen. Så jäkla fint. Okej. Då skulle vi bara gå dit och snacka, det var vår plan för det uppdraget. Okej. Och rätt in i väggen. Ni kommer ihåg vad jag sa? Jag visste ju så åka rätt in i väggen hela tiden. Alltså. Det är standard. Har vi något least is most? Vi kör den. Finish within the target time to win. Eller har vi något för det här? Peak performance. Hard. Och vad är det här? Push up sales. Vi kör den. Vi satsar. Vi behöver få lite mer pengar. Bygga upp vårt rykte lite mer alltså. Men jag vet inte hur långt det är kvar i spelet, jag tror inte det är jättelångt, men jag har kommit en bra bit alltså. Det är en bra bit i det här spelet, alltså jag gillar det jättemycket verkligen. Så det har varit nice att allt är liksom, åh nej, det är drift. Varför startade vi en drift? Okej, okay, nu blir det svårt, nu får vi testa, vi kör en drift med vår nya Porsche. Vi får se hur det här går, jag är lite taggad alltså. Jag är lite taggad, men framförallt väldigt orolig.
Ja, riktigt orolig. Det här känns ju inte. Ja, där står en annan spelare. Han har väntat då, jag kör rätt in i snubben. Det var inte med flit, det hände. Okej, 4 utav 22 checkpoint alltså. Oh my god. Ja, kolla, jag fick rätt mycket pengar. 6000. 20000 i månaden, så jag tror vi kan ha den här faktiskt. Kom igen, då håll den här. Åh, vi blev smsade. Åh, kom igen, håll den här. 10000, 11000, 14, 13. Åh, kolla, vi tog targeten, I en bil som inte är driftbil lyckas vi ta targeten. Så att det är nice. Det är ju som sagt inte en driftbil, men åh, det, oh my god, Magnus Walker ringer oss. Tja. Coolt, vi har ett race som man vill att vi ska köra alltså. Det låter bra, mina vänner. Det låter bra. Det kan vi lätt göra faktiskt. Det kan vi lätt göra, det blir roligt. 32 000 uppe nu också. Det känns bra, men ändå. Alltså, vi borde kunna få mycket mer på det här racet. Men, eller jag vet inte, kanske det är inte jättesvårt, det är inte alltså. Ifall vi lyckas få så här mycket med vår Porsche, så då är det nog inte jättesvårt, men vi lyckas. Vi gjorde vad vi skulle i alla fall. Det känns bra. Jag måste åka erkänna att den här Porschen är så galet snygg. Alltså, jag tycker om den så himla mycket. Den är verkligen skitsnygg. Åh, nu är det bara två checkpoints kvar. Åh, vi hoppar. Åh, jag gör det. Oj, jäklar vad vi flyger. Shit, vad coolt. Perfekt ansikt på ett ansikt och ett race hoodie. Nice, 3000 spänn fick vi. Klappat och klart alltså. Nej, det är bra grejer. Nice, vi levlade vi. Vi har nästan levla. Nästan. Okej, grymt. I nästa avsnitt satt vi på levla och köra Madness Walkers race. Tills dess dock, ta hand om er, så syns vi i nästa avsnitt. Need for Speed.